alta, det är varmt eller kallt. På grund av alla religioner framför allt. En gestalt, djävulen är här för att förvirra oss. Han är någonstans, jag bara står och stirrar på oss. Njuter, medans vi krigar mot varandra. Är det religionerna eller pengar vi ska klandra? Inte vet jag, men vi får skylla oss själva. När barn på våran jord dör innan de är elva. Meningen med livet, det vet jag chi. Kan det vara verkligheten som vi lever i? Eller var knäböjd och trogen för någon man aldrig träffar? Vilken fantasivärld, långt ifrån bekräftar. Lyssna nu gott folk, människan är jordens undergång. Vi är inte långt ifrån, det är dags att skapa fred någon gång. Framtidens begynnelse, ni kan rätta era fel. Men så kloka är ni inte, fy fan vad jag får spel. Jag får spel, allt upp och ner är fel, det jag ser.